Hej och välkomna till del 2 av Bootstrap 4.0. Idag tänkte jag gå igenom hur man installerar Bootstrap. Den här genomgången vänder sig främst till mina elever som läser webbutveckling 1 på gymnasieskolan Knut Hahn i Ronneby tillsammans med mig. Men det går jättebra att hänga med i alla fall. Jag tror det finns en hel del för andra också att lära sig. Bra att veta om Bootstrap. Det är ju att det kräver HTML5, annars kan det vara så att all formatering inte fungerar. Nytt med Bootstrap 4 det är cards. Och det är ganska mycket man kan göra med cards som kan innehålla header och body och en hel massa grejer man kan göra. Det är också så att Internet Explorer 8 stöds inte längre. Måste du använda Internet Explorer 8 om du utvecklar en sida som där du vet att din målgrupp eller dina besökare har Internet Explorer 8, då rekommenderas att man använder Bootstrap 3 i så fall. Idag går jag alltså igenom hur man installerar Bootstrap. Vi kommer nämna lite om filstruktur och även hur man lägger en egen CSS ovanpå Bootstrap. Så då kör vi igång med en gång med demon. Så, varför ska man då installera Bootstrap? Förra gången visade jag hur man snabbt kunde komma igång med Bootstrap bara genom att använda CDN, alltså en länk till en resurs som finns på Bootstraps egen hemsida. En fördel med att installera Bootstrap själv, alltså ladda ner filerna och ha dem på sin dator eller i förlängningen då när man ska publicera hemsidan på sin webbserver, det är att man har fullständig kontroll över filerna. Om Bootstrap skulle ändra några av inställningarna eller de olika biblioteken så slår inte det igenom på din hemsida utan du har den versionen som du vet. Så man får en viss kontroll över det och du drabbas inte av överraskningar i en sida som du har byggt upp. Då. Så det man gör är att man går in på getbootstrap.com. Man går in på download. Här så scrollar man ner och här finns något som heter source files. Det finns en mängd olika sätt att göra den här installationen på. Och jag länkar i beskrivningen till det här klippet till lite olika källor. Annars går det ju jättebra att läsa texten som finns här och sådär. Men det jag visar här då är hur man laddar ner källkoden. Och det gör du så här. Nu laddar jag ner det här på en Mac. Och det betyder att om jag går in här så är det redan upppackat och fint. Jag är lite osäker på hur det ser ut om du gör det här på en PC eller på en Windows-maskin. Det kan vara så att det är en zip-fil du får hem. Och i så fall om du får en zip-fil, det är alltså, ser ut som en liten mapp med ett blixtlås på. Så högerklickar du på den och väljer extrahera alla så att den här mappen packas upp då. Och kan man komma åt alla resurserna på ett bra sätt. Annars är man bara inne i en slags förhandsgranskning av det dokumentet. När man har packat upp det, eller som i detta fallet, bara dubbelklickat på filen, så ska man gå in i dist-mappen här. Och här har vi CSS-filer och JavaScript-filer. Och de markerar vi och kopierar. Och sen har jag skapat en Bootstrap-mapp här under dokument. Och här klistrar jag in det då. Och så ser ni, jag har en liten bild här på en katt. Den ska jag använda sen när jag visar cards. Jag tänkte att jag skulle använda den här bilden. Och det här är tänkt att bli site-roten då, alltså rotkatalogen till hemsidan då, som ligger här. Och då ska man inte ha massa filer som ligger och skräpar. Då är det bra att redan från början skapa en mapp för bilder. Och eftersom vi inte vill skriva massa text i onödan så döper vi bildmappen till IMG istället för image. Vi orkar inte skriva en massa tecken. Och sen flyttar jag bara över katten in i den mappen. Sen ska vi då ha en indexfil, en HTML-fil såklart. Och jag har min Sublime här. Och för att man inte vill skriva all den här koden som behövs från början så kopierar vi ju den här templaten som vi använde förra gången också. Nu ska vi se vad den tar vägen. Här är den. Kopiera. Gå in i Sublime. Klistra in. Och så sparar vi. Och
vi spara den som index.html. Och nu ser ni, här får jag den här länken till resursen som ligger någonstans ute på internet då. Nu vill jag ju länka till den bootstrap-filerna som jag laddade ner då. Nu gör jag så här. Markerar allt det här. Och så skriver jag CSS. Tittar vi på mappstrukturen här. Så ser ni, här ligger indexfilen. Och sökvägarna från ett HTML-dokument är relativa till HTML-dokumentet. Det man kanske normalt är van vid om man är i den här datorn eller i Finder eller liknande, att man utgår från enheten på hårddisken man är i då, C-kolon eller vad det nu kan vara. Och sen skriver man sökvägen därifrån. Så funkar det inte på hemsidor, utan det är relativa sökvägar. Så om man ska gå in i CSS-mappen så utgår man ifrån var HTML-filen ligger. Så vi ska gå in i CSS-mappen och här inne, om vi tittar här, så ligger alla CSS-dokumenten här. Och det CSS-dokumentet vi vill använda heter bootstrap.css. Så i kod så skriver man så här. Och så skriver man CSS, det är mappen, och sen namnet på filen då, bootstrap.css. Så, och så sparar vi det. Och sen ska vi ju titta om det funkar då. Gå tillbaka, öppna HTML-filen. Och det funkar alldeles utmärkt. Så nu använder den, istället för att använda den här resursen på nätet, så använder den nu min CSS-fil som ligger lokalt på den här datorn medan jag håller på att utveckla det. Så, om vi ska prova att lägga till någon form av element ifrån Bootstrap. Så går vi in i dokumentationen och sen har vi components här nere då. Här finns ju massa olika saker vi kan lägga till. Vi kan gå ner på de här nya delarna då som heter card. De ser ut så här. Kan ett sånt kort se ut? Och då vet ni att man kopierar koden här nere. Ctrl-C. Och sen kan man klistra in den här. Och här ser ni då första bildtaggen här, IMG. Där har man inte lagt in en sökväg, utan här står det bara punkt, punkt, punkt. Och då vill jag lägga in bilden på katten som vi hade här. Om vi tittar på filstrukturen igen så ligger indexfilen här. Och även här är sökvägen och relativ. Så jag måste skriva namnet på mappen som katten ligger i, IMG. Och sen filnamnet på katten. Den heter ju cat.jpg. Så går jag tillbaka hit. Jag skriver IMG. Och så skriver jag cat.jpg. Spara. Tillbaka till den här sidan. Uppdatera. Och då ser ni en snygg katt här. Card title kan jag ändra. Det ser ni här inne. Titel. Kan vi ge den något vitsigt namn. Katastrof till exempel. Vi kan ändra på texten. Och när man ska ha sån här blajtext så finns det ju en sån gammal fin tradition bland utvecklare att ska bara stänga ner dem som ligger uppe, att använda lorem ipsum. Då kan ni skriva lipsum.com så kommer ni till en sida. Och från början så vill jag minnas att det var så att en tryckare skulle trycka en bok. Och så ville han testa att det funkade. Och då använde han en bok på latin och tog det första som står där. Då började med lorem ipsum. Så det här ser lite nice ut. Och är ni inne och kikar på typ DeviantArt och liknande, så är det många som designar, gör olika designlösningar där, som använder lorem ipsum. Nu var det lite långt kanske. Vi sudde ut så där, tror jag. Nu står det lorem ipsum här. Spara, gå hit, uppdatera och så ser det ut sådär. Jättetrevligt. Och här har vi en knapp, go somewhere. Den kan vi ändra till någonting svenskt. Nu ser vi här har vi den. Ja, läs mer. Oj, lös mer. Läs mer. Gå tillbaks, uppdatera. Jajamän.
Och då ser ni här, då använder den klassen primary här. Och det här är någonting som går igenom på nästan alla de här. Vi tittar på alerts till exempel. Så har vi primary, den är blå. Secondary är grå. Och sen har vi success är grön och danger är röd. Det här går igenom i alla klasserna då. Så primary, secondary. Så om jag går in här och så ändrar jag från primary till dubbelklick danger. Då borde den ju bli röd här, tänker man. Uppdatera. Jajamensan. Trevligt va? Så funkar cards. Men då tänker ni kanske så här, ja men jag vill inte ha röd eller grön eller blå. Jag vill ha en egen färg på rubriken eller vad det nu kan vara. Hur får jag min egen CSS? Ska jag gå in och rota i den här Bauta CSS-filen? Den är 8000 rader lång, den här bootstrap.css som vi länkar till här. Den är gigantisk. Nej, då kan man ha en egen CSS. Och det man gör då är att man skapar en ny fil. Så här. Spara. Då lägger vi den lämpligen i CSS-mappen där då. Och då kan vi döpa den till style.css. Spara. Och så kan jag skapa en egen klass här då. Döpa den till test. Ska vi se. Så, och så kör vi color blue. Bara för att testa någonting. Så blå textfärg. Spara den. Så måste vi länka in den här. Så att vi inte behöver skriva allt igen. Då är det ju bra om den kommer efter bootstrappen här. Den läser ju in det här från början till slut då. Så att den ligger efter. Nu ska vi se. Nu har jag läst in style och då provar jag att lägga till på katastrof. Här kan jag lägga till min testklass som jag gjorde då. Så här har jag en klass som heter test. Den gör textfärgen blå. Här länkar vi till min style och här lägger vi till klassen test i den egna. Spara. Uppdatera. Ta-da! Då blev rubriken blå i katastroferna. Så gör man med om man vill ha egen CSS ovanpå Bootstrap. Och jag har också visat hur man installerar. Och lite kort om filstrukturen. Nästa gång ska vi gå in på Grid System. Det är lite pilligt men det är värt mödan för att få de här härliga, goa, responsiva funktionerna som finns i Bootstrap. Tack så mycket för att ni har lyssnat och lycka till med Bootstrap nu.